Behind there. Boah, das sprang mal zusammen. Im Endeffekt, ja. Oh. Away from my position! Try to kill Bravo 3!
11 kills redan så. På Vigo? Nej, på Maria Falk med BSV. Ja. Jag fattar ingenting. BSV är den här VSS-vapnet, du vet, de känner ändå. VSS. Typ semi-automatic rifle. VVS. VSS. Så VVS bara. VVS är de här. Inte VVS det som man har i med rör och grejer. Jo, VVS är för värme, ventilation och sanitet. Värmeventilation, sanitet. 2042 är nice nu alltså. Nu rekommenderar jag att köpa det. Ja. Det känns bra. Vad har de gjort det bättre då? Oh ja. Jag har lagt 29 kills nu i det här grejet. Ja. Hallå, Zeta. Zeta, funkar inte. Woo!